Hej och välkomna! Mitt namn är Niklas Wirsén och jag arbetar som naturfotograf. Idag ska ni få hänga med mig till Island. Jag är här med en fullbokad fotoresa och fotograferar fjällrävar och landskap och snöripa och allt annat möjligt. Om du inte redan prenumererar på den här YouTube-kanalen ska du absolut gå in och göra det. Du kommer att få fotoinspiration varje vecka. Glöm heller inte att ge mig en tumme upp. Det kan kännas som en liten grej att göra men betyder väldigt mycket för mig och hjälper mig att växa och utöka den här kanalen och nå nya intressenter. Slutbabblat för mig här. Nu kör vi igång. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Det är ett konstigt år det här. Förra året jag var här på Island, då var det fullt med snö. Det finns fortfarande snö här, men det är mycket mildare i år. Och så var det även i Varanger i år. När vi var där så hade redan praktejdern lämnat Båtsfjord. Och det är ungefär kanske 5 grader varmare någonstans där i vattnet. Vilket gör att sjöfåglarna lämnar sina övervintringsställen tidigare. Fjällräven här har redan parat sig och ja, det känns som att allting ligger lite före. Så även om det är så här att det är en hel del snö så är det också väldigt mycket barmark. Till skillnad från förra året då det såg ut så här. Med det sagt så ger ju det här nya möjligheter till nya bilder. Det är enklare för oss att gå runt här och vi kan fånga det här väldigt vackra gräset tillsammans med snön och snöbalkarna. Vilket gör fjällrävsfotograferingen till en fröjd. Vi befinner oss långt ut på nordvästra delen av Island på den här halvön som är känd för sin stora population av just fjällrävar. Den här isolerade platsen på norra Island är verkligen fantastiskt och här bor vi fint i en av stugorna som finns här.
helt utan grannar såklart. Den här stugan har långa anor och det har bott familjer här uppe tidigare, vilket man har verkligen tagit fram charmigt här i det här lilla huset. Ja, ännu en superfin dag här på nordvästra Island där vi fotograferar fjällrävar såklart, och sista dagen idag, och jag sitter bara här uppe på en fjälltopp och njuter. Det har varit en fantastisk fotoresa det här med massvis av fjällrävar. Det som är bra med att det inte var så jättemycket snö i år, det är ju att man får båda typen av bilder. Vi kan få det både i den här fina laven och det ganska höga gula gräset, samtidigt som vi också har de här platåerna av snö, så vi får både vinter och vår på samma gång. Fantastiskt fint. Med det sagt, vissa gånger så är det ju full vinter nu i april här som det var tidigare i år. Eller förra året ska jag säga. Om du inte har sett den videon från förra året så lämnar jag en länk här uppe. Gå gärna in och titta på den så kommer du att se vilket fantastiskt oväder med snö och snötyngda berg det var det året. Men som sagt, alla år är olika. Sån är ju naturen. En sak som jag tycker är viktigt när man åker på en fotoresa, förutom då att det är personligt, professionellt och prisvärt, ja det är ju att man verkligen går in för som reseledare, som en reseledare som jag är, att verkligen se till att ni som deltagare på den här resan får så bra bilder som möjligt med er hem från en fotoresa. Och det handlar ju mycket om att försöka komma på nya idéer hur vi kan fota fjällräven. Vi har ju fotat den mot solnedgång, vi har fotat den vid soluppgång, vi har använt vidvinkel, vi har använt teleobjektiv och många andra sådana där idéer. För man försöker att vara kreativ hela tiden så att man inte kommer hem med precis samma närbild på fjällrävar med en tele. Även om det är fantastiskt vackert. Jag gör ju själv väldigt många porträtt av fjällrävar och tycker att de bilderna blir helt otroliga. Men det kan ju vara kul som sagt att ha lite variation i bildflödet när man kommer hem till Svedala igen. Och det är det som jag försöker att fokusera mycket på mina fotoresor. Bland annat då här till Island och fjällrävarna. Om du är sugen på att följa med 2026 eller 2027, ja, tryck på den här länken här uppe så kan du få din plats till den här fantastiska, otroliga kan jag säga, området som finns här på norra Island med fjällrävarna. Hörrni, det här var allt jag hade att bjuda på för idag. Glöm nu inte gå in och prenumerera på YouTube-kanalen och dessutom då gå in och boka din egen plats till fjällrävar, snöripor, fantastiska landskapet, isolerat utan ingenmansland kan man väl kalla det här på norra Island. Vi hörs ju som vanligt nästa vecka. Ha det nu bra så hörs vi. Hej då. I've been searching, follow every step, every road, every single trace.